Sen då så lite framtryck först. Sen blir det då vad vi kallar dubbel wing over. Jag är lite dåligt tränad så ser man kan hålla höjden här. Man måste ta hänsyn till vinden hela tiden. Upp där. Ner där. Upp igen. Ner. 1,5 meters höjd över marken är liksom normal höjd man ska ligga på. Plus minus 3 decimeter. Sen har vi då looping här. 3 stycken ska jag göra nu. 1, 2, 3, 4. Så åt andra hållet va? Man ska leva inverterad upp lite. Sen kommer det buntar här så lopningen är lite under. 1, 2 och 3. Sen ska jag göra fyrkantiga lopningar, 2 stycken. Jag har 2 varv mellan varje figur för att domarna ska hinna döma. Första lopningen. Andra lopningen. Sen blir det 2 stycken fyrkantiga buntar också på det. Sen blir det 2 stycken trekantlopningar. Ja då. Sen kommer 2 stycken liggande runda åttor. Fyrkantiga åttor. Så. Sen är det 2 stycken stående runda åttor. Sen har vi timglas. Kan man säga 2 trianglar som står på varandra, spets emot varandra. Också, lite lågt. Sen blir jag också över huvudet, 2 stycken. Det är 2 åttor i kors kan man säga. Så, då är alltså programmet färdigt. Sen har man ingen avstängningsanordning på motorn utan man får vänta tills bränslet tar slut. Det gäller alltså att anpassa lagom tankvolym så det räcker den här tiden. Man måste alltså landa eftersom motorn har stannat. Som ni märker så går motorn inte riktigt rent. Det var en lite där fortfarande. Men normalt så går han så kallad fyrtäck. Man ställer lite brödrigt i framtiden. Och sen när man gör manöverna så går han rent. Och får alltså automatiskt gaspådrag på det här viset. Modellen är 1,50 spännvidd, motorn är 1,76 och 7,5 kubik.
linorna snurrar runt eller blir snodda så att säga, men det gör ingenting, det vajrar så man vrider mot varandra ganska bra med 3-4 och här är det inga problem. Hastigheten, jag vet inte exakt, men det ligger någonstans närmare 100 km i timmen. Linlängden är 20,5 meter ungefär som jag använder. Då ska vi se om jag lyckas sätta den utan att stötsa för mycket. Det är lite småstuvigt på gräsen så det är inte så lätt att få en riktigt snygg utflyttning. Jag hoppar stötsa lite grann. Sådär. Riktigt bra. Du får leta efter den där grejen.